Okej, så där, jag vill bara säga att jag har ett litet samarbete med MSI och det är just nu så att de har en CSGO-turnering och vill du vinna så här produkter från MSI, då tycker jag det är jättebra för dig. Då kan du signa upp och allting. Länk hittar ni ner i beskrivningen och allting. Men i alla fall, det är en CSGO-turnering som MSI håller och du kommer köra typ så här, du behöver inte vara team, du kan spela själv. Men du signar upp på deras sida och så ska du köra typ rankat spel. Och sen ska du typ så här, kommer du topp 50 utav dem så får ni dela, topp 50 får dela på $5,000. Och då får du typ så här en check på MSI så du kan köpa schyssta produkter liksom. Så yes, deadline för att liksom, vänta inte, utan signa upp nu om du vill vara med. Det är helt upp till dig själv, men vill du vara med så är deadline den 23 juni, så signa gärna upp innan det. Och ja, det här kostar inga pengar, det är helt gratis. Så vill du vara med och tävla, länket är ner i beskrivningen. Hur som haver, nu hoppar vi över till videon. Sådär, känns som att jag har svart. Och jag vanligtvis idag en ny liten bettingvideo här på min YouTube-kanal. Idag, mina damer och herrar, så är vi inne på en helt ny sida. Den är faktiskt jävligt schysst. Jag vet inte, alltså den är så här helt egen. Jag känner inte igen typ så här från en annan bettingsida. Berätta mig om jag är fel. Hur som haver, idag är vi inne på Easy Skins om ni vill spela på sidan. Men de flesta, alltså det här är ett samarbete med Easy Skins, men det kanske ni förstod, så nice. Men i alla fall, idag är vi inne på sidan och vi tänkte betta lite. Så vi hoppar direkt in liksom. Vi kör. Men vi depositar. De har en silverpott och en elitpott. Elitpotten såg nice ut. Vi hinner i, vi kollar. Vad ska vi lägga? Vi börjar lite lätt. Vi lägger $40, $42. Men vi trycker in här. Vi trycker in på mobilen att vi ska gå in nu. Okej, nu, vi borde komma in nu. Bam, vi är inne. Shit, vi kom snabbt in på potten. Det är snabba bottar, det gillar vi, det gillar jag. Okej, vi har 41, oh, 3, oh. All right, vi har 33%. Den här potten vill vi ha. $128, vänta, vad är vi? Vi är lila, eller rosa. Nej. Vi kommer in när som helst, där kommer vi in, nice. Oh, jag gillar den här potten. Det är många som är med, det är många som är VM. Vi behöver vinna den här för att liksom komma tillbaka. Okej, vad är vi? Vi är orange. Vi har 29% chans, kom igen då. Nej. Han har $8. Vi depositar en kniv. Vi depositar den här kniven. Och sen så får vi se. Vi får helt enkelt se om det kommer snipes. För jag tror, lägg in min kniv, då kommer folk bara, shit, jag måste lägga. Nej, fan. All right, jag hoppas att vi vinner här. Vi måste vinna här för att liksom going back to back. Vi är rosa. Åh, herregud. Vi har förlorat varenda pott. Ja. Oh my god! Vad? Jag vill vinna den här potten. Vi har 9% chans. 9% chans. Så är vinner lila och inte jag. Vi har, oh shit, 7%. Ja, oh, det här är fan omöjligt. Snälla, 7%. Kom igen då. Bra. All right. Låga. Det är $100. Det hade varit perfekt att vinna tillbaka. Det hade verkligen varit så jävla perfekt. Så vi har ju liksom 19%. Så jag tycker fan, det här är vår pot. Kom igen då, $100. Det här är vår pot. Det här gillar vi. Men alltså jag är inte, det går inget bra alltså. All right. Vi har alltså 20%. 20% och vinna $100. Den här behöver vi. Jag är torskig med den här pot. Okej, jag är tillbaka nu efter typ så här en timme. Jag känner att jag tog en liten paus, för det gick verkligen inte bra. Så vi tänkte, jag kommer köra igen. Och vi går in på elitpotten. Här är $86. Okej, vi hinner nog. Får vi se. Okej, är vi inne? Där är vi inne. Hur mycket procent? Vi har 14%. Jag menar, 14%, $150. Det är bra. Okej, ljusblå, kom igen då. Ljusblå. Ah, det är så nära. Han lägger $10 och vinner. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag känner att det där var tecken. Snart kommer det. Och vi har 9%. Kolla, alla har ish samma procent. Vi är gul, så vi har lätt att se vilka som är vid. Det är $200, vinner vi den här, då är vi typ ish tillbaka till det vi har losat. Kom igen nu, fan, jag gillar den här sidan alltså. Okej, gul, kom igen då.
alla har ju typ nästan samma procent, nästan. Gul. För fan. Stanna. Ja! $200. Let's go. Yes, vad skönt det där kändes. $114. Let's go. Vi kommer in. 3. Alltså, man kommer in sjukt snabbt. Jag har aldrig varit någon mer än liknande. All right, 22%. Vi har typ näst högst procent. Kom igen nu. $166. Kom igen. Yes, såja. Let's go, pojkflickor. Vi är tillbaka. Fan vad nice. Det börjar så fett äppigt, men nu alltså man bara uff, det känns bra. Vi är tillbaka. Okej, vi har röd. Uff, den här potten är riktigt tung. Okej, vi har 11%. En på 10. Kom igen, röd. Okej, kom. Uff, vad det är nära. Det är ungefär 4 cm som skiljer. Den här ska vi in på, damer och herrar. Den här ska vi in på. All right. Vi har 25%, $150. Let's go. Kom igen då. Grön. Och kom igen. Stanna. Yes. Så ja. Fan vad gött det känns. Nu börjar vi vinna. Shit. Fan vad nice. Hoppas vi vinner den här. Vinner vi den här, då har vi vunnit 3 elitpottar i rad. Vi har ju torskat några silver, men fan vad nice, jag hade vunnit och varit den här också. Okej, boom, vi kommer in. Let's go. Orange. Kom igen. Orange. Kom igen. Stanna. Fan. All right. We're going in on a $56 pot. Yo. Nu kommer vi in. Sådär. Det går så snabbt. Det gillar jag. 22%. Alla har ju typ samma procent. Så det här känns... Alla kan vinna typ, känns som. Så att vi... Vad fan är vi? Vi har typ mörkt blå. Stanna. Fan. Vi går in. $50. Det här kommer vara slutet på... Det här är sista potten vi går in på. Men vi har gått profit. Så det är jävligt nice. Det är jävligt nice. Jag trodde att i början att vi skulle... Eller jag trodde att det gick rent åt helvete. Snarare sagt. Men nu på slutet har det gått bra. Har det gjort. Vinner vi den här så kan det inte bli bättre. Okej, tack så jättemycket för att ni kollade på videon. Vill ni spela på sidan, hittar ni en länk i beskrivningen. Glöm inte att det här är ett samarbete. Men som sagt, tumme upp om ni vill se mer gambling när jag gamlar lite skins på sidan. Skriv en kommentar vad ni tycker om sidan och så vidare. Men det var nog allt för videon. Ni får det jättebra, så hörs vi i nästa video helt enkelt. Så yes, ha det bra, så hörs vi. Jag vet inte vad jag ska säga. Hej.